32 formen y lika med sitt multiplicerar med A upphöjt till x används för att beräkna mängd i milligram av ett radioaktivt ämne som återstår efter tiden x år. Som vi ser här, det finns i ett laboratorium finns 75 milligram av ett radioaktivt ämne med halveringstiden. Det är jätteviktigt den där. Och den där också. Okay. Vilket värde har talet A? Så har vi väl från första början är det 75, så det blir 75. Och sen i hälften av den, så 75 dividerat med 2 är lika med C, så är det 75. Multiplicerar med A upphöjt till 8,62. Så har vi 0,5. Därför om vi dividerar den allihopa. 75. Det blir 35 dividerat med 75. Okej, då. Kan dividera det med 75. Båda led. 75. Så den här blir 1. Så har vi bara 0,5. Och upphöjt till 8,62. Så har vi 1 dividerat med 8,62. 1 dividerat med 8,62. Så får vi A. Värde på A blir 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 8,62. Aj, aj, aj. Det var fel. Nej, det blev värre. 0,5. 0,5 upphöjt till. Nu kanske är jag med. 1 dividerat med 8,62 år. Så har man den här då. 0,92227. Kanske det räcker att använda den. Eller om ni vill inte använda decimaltal, så kan ni hela tiden använda exakta, så har vi 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 8,62. Det är också okej att använda den här. Okej. Nu då, B. Efter hur lång tid återstår 15% av radioaktiva ämnet, så tar vi 15% av 75. 0,15 multiplicerar med 75, det blir 11,25. Det var 90. Så har vi I är lika med 75 multiplicerar med 0,5 upphöjt till A blir det. Det här är A nu då. 1 dividerat med 8,62 upphöjt till x. Därför att vi har också upphöjt till x i formen där som ni ser. Okej, då blir det 11,25. Därför att det är bara 15% som är kvar. Är lika med 75 multiplicerat med 0,5 upphöjt till. Om vi multiplicerar 1 gånger x nu då, så har vi x dividerat med 8,62. Dividerar vi båda led med 75. 75. Så har vi. Dividerar med 75. Så har vi 0,15. 15 där. Ja, just det. 15% bara kvar. Ja, ibland tänker man inte så långt. 0,15 är lika med 0,5 upphöjt till x dividerat med 8,62. Tar vi log till båda, 0,15 är lika med log 0,5 upphöjt till x dividerat med 8,62. Och då tar vi ner x då, eller exponenten, så har vi log 0,15 är lika med
x dividerat med 8,62 log 0,5. Så om vi dividerar båda led med log 0,5, log 0,5, så har vi, den här blir 1, så har vi bara x dividerat med 8,62 log 0,15 dividerat med log 0,5. Multiplicerar vi båda led med 8,62, så den här blir, har vi bara x här med, x är lika med, har vi, jag kanske kan visa min skärm den här gången. Där, så att ni ser, vi ser. Okej, så har vi först 8,62 multiplicerar med log av 0,15. Nej, 15, inte 5. Dividerat med log av 5. Log av 0,5. Så det ska vara 23,59. 59 år. Eller cirka 24 år.